När man är med och man betalar och producerar, då får man också tycka vad man vill. Det är bra. Man försöker hålla näbben så långt det går. Så gör man musiken också då? Hur kommer det sig att du... Ja, det hade jag inte tänkt. För jag tänkte, jag vill inte göra det. Det är rätt tidskrävande. Så jag hade inte tänkt göra det. Men det var flera som i projektet som tyckte jag skulle. Och sen kom jag fram till att om någon annan gör det så kommer jag i alla fall ha synpunkter på om det är bra eller dåligt. Kan lika gärna göra det själv då. Så att du skrev då till scenerna eller... Ja, gjorde jag, det kan man säga. Att, alltså, jag kan ju boken fram och baklänges. Men sen måste man ju se bilderna. Man måste anpassa. Det är ju liksom... Timingen är rätt viktig. När börjar det, när slutar det? När ska det inte vara musik? Det är väldigt många ställen i den här filmen där det normalt sett hade varit musik. Där det inte är. Det är intressant faktiskt. Var det du eller? Va? Nej. Den har säkert allt ner sig själv. Det är säkert jättedåligt. Lim. Eller skruvar. Ett skämt. Var det lika tidskrävande att göra musiken som du trodde det skulle? Ja, absolut. Det tar lång tid. Man vill att det ska vara bra. Man ska kunna ta loss musiken också och spela den så att den ska helst ha ett egen värde. Liksom. Annars är det ingen idé att göra musik, tycker jag. Det är ju en trilogi. Och det här är den första boken då. Och det är klart att om den får en publik så är det förstås så att vi fortsätter och så gör vi de andra två böckerna också. Men det kan vi inte svara på förrän om några veckor. Om den inte får publik, gör det någonting annat då istället? Ja, då får vi göra någonting annat. Absolut. Men mer film ska det bli.